Hej, välkommen till Gastronomiska samtal och nyfiken på. Jag är nyfiken på Ines från Karma. Karma, Ines, vad är det för något då? Karma är en app där du som användare kan köpa mat som riskerar att slängas till ett billigare pris. Okej, men det är väl ingen mat som slängs? Det är väldigt mycket mat som slängs. Man säger faktiskt att en tredjedel av all mat slängs, vilket är alldeles mycket. En tredjedel? En tredjedel av all mat. Men det är alltså, så det här är en Karma är ett miljöprojekt då, ska man säga? Det kan man absolut säga. Vi har ju då som mål att minska matsvinnet i hos restauranger, kaféer, bagerier och livsmedelsaffärer. Om jag då är privatkund här nu, hur ska jag då göra för att ta del av Karmas miljöarbete? Det du kan göra då är att ladda ner appen, antingen på App Store eller för Android. Och sen så lägger du in dina kortuppgifter. Du skapar ett konto som är ditt egna konto. Och sen är det bara att rädda mat i appen. Men då läggs det ut sånt som restauranger och kaféer och andra vill få sålt innan de stänger på kvällen och så då? Precis, det är lite olika. Vi har många lunchrestauranger som då brukar lägga ut runt 2-3 tiden. Och då lägger de ut överskottet från dagens lunch. Och det du får då är ett meddelande i din telefon att nu finns det mat att rädda. Ja, det är ju jättespännande. Och som krog då? Och, eller kafé, så hur beter man sig då om jag vill vara med? Det fina är ju att man kan anpassa tjänsten efter sina egna behov. Så man kan se om man vill lägga ut från frukost eller efter fika eller efter lunch. Man lägger ut en tid som passar sig själv. Så väljer man själv vilken tid personen då ska komma och hämta upp maten som senast. Vet ni, har ni, alltså, om jag är nu en krögare, då ringer jag er och sen anmäler mig, eller laddar jag då också bara ner en app och i andra änden? Precis, krögarna, restaurangerna, kaféerna, de har en egen app, så de ser själva när någonting köps. De väljer även själva vad som läggs ut och vilka tider, och kan väldigt enkelt skapa en vara i appen, så att det är en tydlig kommunikation. Har ni blivit uppskattat? Har produkten blivit uppskattat? Har Karma blivit uppskattat? Jättekul, den blir jätteuppskattad. Vi lanserade här i Stockholm i november och finns idag i över 25 städer i Sverige. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Det är bra tillväxt. Har ni något, vad är nästa steg? Är det för mer, ännu mer krogar eller ännu mer personer? Vi vill ju såklart att kunna nå det här på alla möjliga fronter. Dels få in ännu fler till appen, men även så att alla restauranger och kaféer och bagerier vet om att det här finns och att de faktiskt kan använda Karma för att minska sitt matsvinn. Så att jag ska åka hem till Flen då och gå till krogarna och bagerierna och säga att anslut dig till Karma. Precis, du själv kan välja att bli Karma-ambassadör. Och det är exakt som du säger då, att du går till den restaurang eller kafé som du önskar från mig, Karma, och tipsar dem om tjänsten. Och sen så skickar du in då ditt tips till oss på Karma. Och går de med i appen sen så belönar vi dig med 150 krediter så du kan få äta gratis. Ja, då måste jag hem och bli ambassadör då. Skulle du potentiellt, skulle du värva 10 ställen då till Karma, så skulle du kunna äta 35 måltider gratis. Oj, gratis är ju gott, säger gratis jag. Gratis är gott. Nej, men framförallt, jag gillar ju som miljömupp, så jag gillar ju det att det blir väldigt enkelt att göra bra. Både för kunden och för restaurangen. Det känns väldigt genuint enkelt och det är ju genialt. Det måste det ju vara idag. Vi har ju byggt hela tjänsten för att det ska vara så enkelt och anpassat till personerna som möjligt. Kul! Ja. Tack Ines, för att jag får lära mig mer om Karma. Tack själv.